Ja, det vi ser från de regioner som har en ökad smittspridning, det är dels att det är en del av det som är lite svårt för exakt kontroll på. Sen är det rätt mycket kopplat tillbaka till studentfester, privata fester och liknande, och en del kopplat till arbetsplatser. Men på tal om fest, hur många får man bjuda hem? Vad är rekommendationen? Nej, men vi tycker att det är viktigt att man inte samlas i stora grupper just nu. Framförallt inte med personer som man inte annars träffas, för då finns ju en klar risk för att man skapar nya smittkedjor. 50-gränsen har man ju för mer officiella sammanhang. Det kan väl vara någon slags riktlinje även i andra sammanhang, men jag tror att även den gränsen kan vara lite hög ibland. Men det viktigaste är att man inte skapar nya kontakter, man inte tar dit personer som är sjuka. I Region Stockholm såg vi på grafen att smittspridningen ser ut att vara nästan värre än under våren. Hur allvarligt är läget här? Nej, men så är det inte. Utan den är betydligt mildare än det var under våren, för då hade vi en väldigt hårt tryck på sjukvården i Stockholm. Det har vi inte alls nu. Sjukvården i Stockholm har ju inte drabbats av det här än, utan det är ju väldigt mycket yngre personer som drabbas. Och det beror ju på att vi provtar på ett helt annat sätt nu än vad vi gjorde i våras, när vi egentligen bara hann provta på personer som kom in till sjukvården. Så att det är en helt annan situation nu under hösten. Vissa högtider närmar ju sig, som till exempel Halloween. Hur bör det svenska folket fira den här högtiden på rätt sätt? Kan barn till exempel knacka dörr för att ta godis? Jag tror man måste tänka på de allmänna råd och rekommendationer som vi har på plats och se till att hålla avstånd, inte skapa en massa nya kontakter och inte delta i stora fester och liknande. En annan högtid som närmar sig också julen. Det är ju ändå där man hänger mycket med familj, man är inomhus, umgås ihop, ger varandra presenter. Hur bör den svenska familjen förhålla sig i år till julafton? Ja, med stor försiktighet skulle jag vilja säga så allmänt. Jag menar, den familj man ändå träffas med och liksom har kontakt med är kanske inte det stora problemet. Men att man träffas i större sammanhang, framförallt om det involverar äldre släktingar, så måste man ju träffas med stor försiktighet och se till att man verkligen kan hålla avstånd. Så att man inte skapar smittkedjor i det sammanhanget. Du sa under presskonferensen att du inte ville kommentera Trumps uttalande om att covid-19 är farligt, eller att han säger att den inte är farligt. Men till personer som litar på Trumps ord, vad är din uppmaning till dem? Att titta på fler källor.